Hej, Madeleine Jönsson heter jag. Fake news har blivit ett favorituttryck de senaste åren. Diskussionen om vad som är sant och falskt är minst sagt febrig. You are fake news. Nej, jag vet någon var. Så kallad etablerad media startar granskningsprojekt som plötsligt börjar värdera åsikter istället för fakta. Och våra politiska partier gör knappast något för att underlätta möjligheterna för oss att reda ut hur läget egentligen ligger. Hur ska vi då navigera i detta klickonomiska för eller emot kaos? Du tvingas till en åsikt omedelbart. Så att, och det här späs ju på från så många håll. Mm. Och det tror jag är helt förödande. För det tar ju för 17 tid att tänka. Idag pratar vi källkritik. Prenumerera gärna på kanalen. Och om du uppskattar mina filmer och vill se fler får du gärna hjälpa mig att sprida dem. Nu börjar vi. Jag skiter i att det är fake, det är för jävligt ändå. Det är titeln på Jack Werners bok om just källkritik. Det absurda och väldigt träffande uttalandet kommer från ett kommentarsfält och anspelar på en fejkad nyhet som blev viral om att en elev fick kvarsittning på grund av att hennes mobilskal var prydd med en svensk flagga. Allt var hittepå, men det var som sagt för jävligt ändå. Jack Werner, som även drivit Metros viralgranskare, har skrivit en väldigt läsvärd bok där han också visar exempel på när han själv trampat i fällan, vilket är lätt hänt, då vi mer eller mindre omedvetet vill att en nyhet som bekräftar vår världsbild ska vara sann. Att, samma person som kan resa ett pekfinger och säga att det är så oerhört viktigt med källkritik en timme kan verkligen bokstavligt ta att nästa timme dela vidare någonting som passar väldigt bra med just den människans världsbild. Werners bok tar primärt upp rent uppdiktade historier som fått spridning och tipsar om sådana saker som att du bör googla runt innan du delar storken.ses nyhet om att enbart halalslaktat kött kommer vara tillåtet i Sverige från och med 2020. Man kan skratta åt det, men allt för många går på rena falsarier eller hårt vinklade nyheter. Och därmed måste vi också med jämna mellanrum påminna oss själva om att vi reflexmässigt bör reflektera kring de punkter som Utbildningsradion brukar harkla upp i sina informationsvideor. Vem är avsändaren? I vilket syfte har texten författat? Är informationen aktuell? Har andra personer faktagranskat och godkänt publiceringen? Finns det källhänvisningar? Går det att hitta andra trovärdiga källor som säger samma sak? Och kanske viktigast av allt, var medveten om att du instinktivt vill tro på det som bekräftar din världsbild, oavsett om du arbetar på viralgranskaren eller om du, likt jag själv, är en enkel kommentarsfältstyckare. Har man dessa punkter klara för sig kommer man naturligtvis långt och får säkerligen högt betyg i svenska i årskurs 9. Men det finns också en nivå till på källkritik som Utbildningsradion sällan kommer till. Finliret, förmågan att kunna identifiera vinklingar, selektiva urval av fakta och förvisso väl paketerat, men ändå bara tomt, babbel. Vi förstärker våran politik på ett antal områden. För Sverige går bra, men det finns utmaningar. Och det handlar hela tiden om att balansera båda de delarna. Så, nu när vi vet att vi inte ska dela artiklar som allt för uppenbart bekräftar vår världsbild utan att granska dem närmare först, är det dags att gräva djupare. Var kritisk mot allt och alla. Utveckla en kritisk grundinställning som gör att du per se vill veta mer och ha ytterligare bakgrundsinformation. Med andra ord, var nyfiken och skeptisk utan att för den delen bli naiv eller konspiratorisk. Information som presenteras behöver nödvändigtvis inte vara fel, men avsändaren kan medvetet eller omedvetet ha valt att lyfta fram viss information och sortera bort annan, varför följdfrågor ofta lönar sig. Och observera att detta även kan gälla staten, vars informationsförmedling ibland upphöjs till en nästintill gudstyrkande nivå i Sverige. Det finns en väldigt stark utbredd uppfattning att staten alltid är god i Sverige. Genom att ställa följdfrågor är det också lättare att identifiera hur väl genomtänkt ett resonemang är. En person som tänkt igenom sin slutsats har identifierat vilka motargument eller luckor som finns i resonemanget och besvarat dem för sig själv. Den här rasbiologiska synen på kön, den har slutat ha för länge sedan. Det där är bara ett att hantera härskartekniskt fånigt argument. Om vi vill ta ner det till, om vi ändå vill... Vi pratar tunga erkännande.
vänta lite. Nu ska jag ställa en fråga. Nu ska jag ställa en fråga, David, som är så här. På det här i åratal. För att kunna identifiera när någon bara berättar en halv historia måste man regelbundet ta del av flera informationskanaler, vilket för oss vidare till nästa punkt. Läs brett. Den som aktivt börjar utesluta etablerade informationskanaler har redan förlorat. Ta in nyheter och information från många olika kanaler, i synnerhet de du brukar kritisera. Any group that loses variety, that loses diversity, any group in which everybody thinks the same is at risk of turning it into an ideology, of turning it into a religion. And then you lose the ability to think straight. Du kan sedan utifrån de olika infallsvinklarna dra dina egna slutsatser, dels om själva händelsen, dels om hur de olika kanalernas rapportering av händelsen skiljer sig. Bilda dig. För att förstå vår samtid och inte göra om tidigare generationers misstag måste vi kunna vår historia, vilket även innefattar att ha tagit del av klassiker och kända verk. Vem har skrivit Gösta Berlings saga? Det står faktiskt helt still. Ena halvan av den hippa DJ-duon Rebecca och Fiona ställde sig på Pride-scenen 2018 i en t-shirt prydd med sovjetsymbolen hammaren och skäran. Då jag inte håller för troligt att de medvetet ville förelämpa den publik de skulle uppträda inför visar gesten att DJ-duon har uppenbara bildningsluckor. Det verkar även omge sig med människor med liknande basala bildningsluckor då ingen innan paret gick upp på scen uppmärksammade dem på det olämpliga i att bära t-shirten med en massmördarsymbol vars regim kunde straffa homosexualitet med fängelse. Ju mer bildad och påläst du är, ju lättare kommer du ha att lägga det större samhällspusslet och identifiera vilka andra personer som läst och tänkt och därmed minimera risken för att förledas av klickrubriker och ytliga budskap från kändisar. För att istället lägga din uppmärksamhet på kunniga yrkespersoner och forskare. FNs pengar för att driva flyktinglägerna fattas halva budgeten fortfarande för det här året. Gå till ursprungskällan. Man hinner inte alltid, jag vet, men testa ibland och googla upp den forskningsrapport som ledarskribenten hänvisar till. Försök hitta det där citatet i SOU:n eller se till att i alla fall titta på klippet som någon beskriver som hårresande innan du för sekundärkällan vidare. Information filtreras ständigt och ju mer vi vänjer oss vid att ta del av primärkällor, ju lättare kommer det vara att identifiera vilka skribenter som även inkluderar och bemöter den information som talar emot deras ståndpunkt och det som inte gör det. Sist men inte minst, ta det lugnt. Lugn och ro, det vill de andra i klassen också ha. Vi behöver inte reagera omedelbart på allt, alltid. Ta in, googla runt, läs kritikernas ståndpunkter och lägg sedan lite tid på att formulera dina tankar. Then seek out your opponents, seek out your critics. Seek out the people who can do for you what you can't do for yourself, which is challenge your ideas. Tack som tog dig tid att titta och lyssna. Madeleine Jönsson heter jag. Tveka inte att dela filmen eller berätta om dina bästa källkritiska tips i kommentarsfältet. Glöm inte heller att prenumerera på min YouTube-kanal eller följ mig på Facebook för fler filmer. Är du ny på kanalen får du heller inte missa mina tidigare filmer. Tack som tittade!